Ett väldigt snyggt mål av Patrick Jettman där mot Leksand. Men det är inte Jettmans mål som är huvudattraktionen i det här klippet. Utan det är mannen som skriker i bakgrunden. Brukar du vara så här emotionellt involverad i matcherna? På matcherna är jag väldigt, väldigt med. Jag har svårt att vara lugn när det hettar till. Så att. Du har ju faktiskt ett jobb att sköta på matcherna. Du ska alltså sköta statistikprogram. Men brukar det gå hand i hand med de här utbrotten? Alltså, utbrotten kommer ju oftast i avblåsningar. Eller i samband med en avblåsning. Så själva jobbet brukar jag överleva. Men när avblåsningarna kommer, då hettar det oftast till. Vi ska kolla på några fler highlights från Anders karriär här. Kommer du fortsätta att skrika så här nu när du vet hur mycket du hör? Jag får försöka säga till att det inte är någon micka runt omkring om inte annat. Eller så får jag väl bita mig i tunga. Men det kommer inte gå, utan jag kommer fortsätta skrika tyvärr. Så vilket av de här minnena är absolut roligast och värsta? Ja, det absolut roligaste var ju faktiskt segern mot Leksand. För de kommer inte speciellt ofta. Och då känns det extra roligt. Och Vik vinner inte speciellt ofta heller. Nej, det är dessutom sant faktiskt. Värsta, ja, alltså jag brukar ju ha en tendens att skrika lite på domaren ibland. Och det är väl kanske inte alltid optimalt, men... Jag kan inte komma på något så här direkt, men domare brukar inte alltid ligga varmt om hjärtat.